Det gick igång här. Och då dricker vi julrim också. Nu har det gått igång igen. Då hälsar er alla välkomna till presskonferensen ikväll. Idag. Vi har en presskonferens här för Så mycket värre. Som är en liten trevlig skiva som Gula gubben ska berätta om sen. Vi är lite hesa i natt för vi har varit uppe sent. Det har varit mycket med att förbereda detta. Eller vad säger du, Gula gubben? Jag instämmer med föregående talare. Nu kom de. Nu kom de två sista vi väntar på. Ja, han är jättetrevlig fast han är från Sundsvall. Fast den. Ja. Nu är han på att gå igen. Ja, jag reser upp, jag är snyggast i hel figur. Så behöver jag lite ljus här någonstans. Tafsar inte gubbjävel. Covers är ju covers nästan jämnt. Men de blir så mycket bättre. Det är liksom lite på skämt. Därför samlar vi ett gäng grupper och personer som bjuder på visa pop- och punkversioner. Några av dem kommer här idag träda fram med några goda låtar och något jävla tv-program. Denna plattan... Nej, så här. Vissa skivor ges ut av tokiga jävlar. Andra av vår herre. Denna plattan är jävligt bra. Får vi presentera Så mycket värre. Sen kommer det vara så att... Den här skivan kommer släppas då den 5 december. Det är alltså nästa vecka och kommer finnas på Spotify också. Och det är som så här att 10 kronor från varje såld skiva kommer gå till Musikhjälpen under musik... vad heter det? Insamlingsperioden är det, va? Ja, Musikhjälpen. Ja, just det. Är det någon som har några frågor på detta? Va? Ja. Kom gärna med frågor så får ni kanske svar. Ja. Vad är Musikhjälpen? Musikhjälpen är en slags... ja, man hjälper folk med musik. Nej. Jag ska försöka... Jag kan inte ha det här. Det är insamling från P3 till Musikhjälpen där pengarna går till barn som inte har fattiga barn i slummen som inte har råd med rent vatten i år. Så är det. Så till ett väldigt bra ändamål i år också, igen. Jag visste också det, jag bara skojar till det. Är det någon i denna trång, mycket trång sittande hall som har några frågor till oss, så svarar vi gärna på dem. Angående skivan, angående Stubbes frisyr, angående min kroppsvikt, angående ägget tatueringen. Fråga bara. Vem fan är Kent? Det har vi undrat också. Det ryktas att det finns någon popgrupp som heter Kent. Jag har en pinne här som står allt är bättre än Kent. Och så råkar ägget egentligen heta Kent om ni inte vet det. Har du sett ditt försvar? Jag har ingen aning vem Kent är. Det är väl som jag inte vet om get. Känner du Robert? Ja, just det. Nu ska vi presentera artisterna också. Och i och med att vi har förberett detta med ett sånt bra manus så läser vi direkt från skivomslaget här. Vi har alltså... Det är alltså 19 låtar på plattan. Allt från skruvad... Tack. Kan vi dela på den tror du? Nej, jag har inte. Här fick man att den här... Oj, kanske lite. Ja, jag kör ju det var. Men du har ju en lättjäger till stubbel. Vi vill tacka. Lite nattsuddan har jag. Vi har alltså blandat den här plattan med punkband och knäppjöksmusik kan man säga, va? Nej, det kan man inte säga. Det kan man inte säga. Du presenterar punkbanden. Ja, jag presenterar min avdelning då. Vi har 69 Hard, Svensk Punk, Morgan Hellman, Barbaras Grannar, vi har Stay Ups, Myra Myrehed från Sunne är med, vi har John Wildcat och Regga Britta. Ja, alla banden här gör alltså sin version av vad heter det? Så mycket bättre. Så mycket bättre än programmet. Och nu ska Gula gubben presentera sina vänner. Det är ju våras alla vänner, men... Ja, jag har en massa vänner också, men jag vill inte gå in på dem. Vi har Martin Misli Andersson som behöver spela här senare. Han kör ju Åbo idag, Misli. Och sen har vi ju Ägget och Mart själva när de sjunger Här kommer natten, alltså Mart och de lyckliga kompisarna.
som är stubben, han skrev en annan och sjunger här idag. Han kör en Darin-låt när den är Step Up. Sen har vi ju Jan Myran Myrhed som vi pratar om, det är en fantastisk kille. Sen har vi ett fint stavfel också. Det står Visklid och Vinterbäck. Men det ska stå Vinterdäck. Jag kör om du lämnar mig nu. Men som ägget är berättat så är han sällan lyckte när han gör sådana grejer. Så det hände en gång för länge sedan när han lyckte. Sen har vi en som heter King Melodies. Han borde inte vara med på den här skivan, men den är för bra. Men det kan ni lyssna på själva och avgöra. Så har vi en som kallar för Surfsmurfen. Och så har vi en som kallar för Gula Gubben. Det är med en som är fan. Han är inte frisk på en fläck. Sen har vi Linköpings bästa band och svensk punk, ursäkta. Det är ju Helmut Jederkryller. Och de har med sangria-kören. Vi körde Viva i Spanien i 13 olika tonarter. Den borde vi kanske spela upp som avslutning på allt upp. Vi får väl improvisera på den. Jag ska hälsa på Myran också dessutom att han kunde inte komma hit ikväll för att han skulle handla sprit motorer i Tyskland. Så, så den ursäkten tar vi. Ja, vad säger vi? Har du något tillägga? Nej, inte något speciellt just nu. Lite blekt med frågor tycker jag. Ja, det blir så här. Vi vill ha fler frågor. Jag menar, det är liksom 200 pers här och ingen fråga. Och varför vill man ha den här skivan då? Ja, det har vi undrat också. Vad är det för ägg som köper den här skivan? Vad är det för dårar? Vad är det för musikaliska nötter? Men vi tänkte så att det finns säkert en annan människa som mot bättre vetande tycker att detta är bättre. Vi var faktiskt på Sveriges Radios arkiv igår. De var platt överraskade att det fanns en sån skiva. Det var nästan som att behålla i arkivet, Nick Litter. Ja, de var nästan arga på mig för att jag hade gula kläder. De visste att jag var, jag kände inte igen mig, sa de. Men vi fick dela ut några skivor, vi lämnade två stycken i arkivet, vi lämnade några till Håkan Persson på P3 Rock och sådär. Så har vi otur så kommer det med lite låtar där. Nej, men det görs ju framförallt för Musikhjälpen, det är ju den egentliga orsaken givetvis. Vi gör som så. Ja. Det finns ju av en händelse då som sagt ett program här med en liknande titel på TV. Jag räknar inte med någon reaktion från artisterna som är med där. Vilket program menar du? Ja, det är Så mycket bättre. Är det bra? Ja, det är sant. Nej. Det är bra. Det var du som kom på det. Ja, vadå? Är det någon som gör kopia på oss sen? Ägget kom vi på det. Du var ju full på Pizza Love när du sa den här idén. Ja, det var så. Ja. Okay. Jag tror artisterna är vad säger man? Skämt och silo. Jag tror artisterna tycker de här versionerna är mycket bättre än de här smetiga andra versionerna. Ska du bara spela eller? Ja, inte mig emot, jag ska inte spela. Nej. Martin Müsli Andersson. Han är inne och byter av med lite till sin scenrätt. Men syftet med skivan är alltså Musikhjälpen, inte att dissa själva programmet eller att... Nej, det är absolut inte. Utan att vara fjäsk eller löjlig på något sätt ska jag säga att årets Så mycket bättre är de bästa artisterna hittills. Fan, fick jag plusspoäng nu? Du fick bara fjäsken. Så här är det, man. Vi tycker gärna dem. Programmet Så mycket bättre. Mm. Vi kände att vi kunde göra lite bättre tidigare och det Så mycket värre. Så enkelt är det faktiskt. Sen igen, detta ytterligare är en hyllning till de här artisterna som är med. Vi är sin Sylthammar och allt vad de heter. Det är fina människor i det fina. Ägget också, Silver Bretthammar som runkobjekt. Det är inte bara hundra. Nej, men du sa ju att jag inte skulle säga det. Precis. Stubbe ägger, han har bara runkat till sant och sånt. Jag fattar inte alls. Ja, högst 100 kronor ikväll. 139 i handen så var det, 149 eller vad det blir. Jag har fått in den på GKs till att börja med, kan vi tala om. De ska ta in skivan och det är fan rätt åt dem. Hade till GKs också beställt en massa gula overallet till den där? Ja, GKs vill ha den 8 december vill de att två killar ska stå och dela ut flygblad. Så sen ska vi gå ner och signera skivor också, jag och ägget. Men de har lovat att vara nykter för en gångs skull. Det kan komma barn och sånt. Det hade vi inte räknat med idag, så han fick dricka för mig idag. Vi gör så att vi flyttar på. Vi kör så här spartanskt, så vet du. Spontant. Vi flyttar här lite. Vi gör allt direkt nu, va. Vi flyttar runt här. Kan vi få lite hjälp att flytta borden här, tack.
här, ni kan tala om för folk att ni har varit på Sveriges minsta konsert. Och då kan det komma med det klassiska, jag var på Sveriges minsta konsert, jag var där. Tyvärr. Det finns en t-shirt. Va? T-shirt med trycket. Nej, vi har inga t-shirt. Jag har ju den här då, men det är fula Jumpers t-shirt. Ja. Jag tror att det behöver lite. Men vi får göra en t-shirt och titta på det. Det här är ju inte ens lagen till mig. Är din t-shirt bra? Det var... Jag beställde en 2XL faktiskt. Det har jag aldrig gjort. Skulle jag ha gjort. Martin, du kan gå in och köra en god låt. Ja. Vi kör den. Hallå? Ja. Då vill vi presentera Martin Müsli Andersson som kör en tolkning här i föran... Nej, jag kör det från. Müsli. Det blir bra, eller? Det blir bra. Ja, illa kommer det bli, men bäst i vår. Oh boy, you make me feel like oh boy. You make me feel like no boy can make me feel like you. I really want you, oh boy. You make me feel like, oh boy. You really turn me on, boy. And I tell you what to do. I really feel with you like I was before. This feels that I do mean. You're the cutest boy I ever see. And you got that song. Something that I want, something that I need. And then a little younger street. Oh boy, you make me feel like a boy. You make me feel like no boy can make me feel like you. I really want you, oh boy. You make me feel like a boy. You really turn me on, boy. And I don't know what to do. I really wanna make me so. Like a tiny little girl. I will paint chilly way. I'll take you down with this other girl. And I don't care. And you make uses, but they turn me on. They turn me strong, turn me on. You know how light to light my fuses. Oh boy, you make me be like oh boy. You make me be like no boy. You make me be like you. I really want you, oh boy. You make me be like oh boy. You really turn me on, boy. And I don't know what to do. I really want you. Na na. Na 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 na. Oh boy, you make me feel like oh boy. You make me feel like no boy can make me feel like you. I really want you, oh boy. You make me feel like oh boy. You make me feel like no boy can make me feel like you. I really want you, oh boy. You make me feel like oh boy. You make me feel like no boy can make me feel like you. I really want you. Tack och bort. Ja, så är det en härlig människa. Så saken är att Martin kan ju spela dragspel och han kan ju sjunga, men ihop tycker jag att det är lite svårt. Jag kan tala om att det är inte lätt att spela den låten, han har gjort den själv mer eller mindre. För hon hade inte gjort dem arren till honom liksom. På skivan låter den bättre faktiskt. Han hade 18 omtagningar bara. Stubbe hade 19 omtagningar så han leder den ligan. Han framförde låten Darin. Som heter Step Up. Varsågod, gissla vi svar på allt. Jävla, du... Jag måste nästan tala om en sak. Nu har ägget rabblat i trumsättet igen, det är ju så vanligt. Stubbe fick Gislaveds kommuns kulturpris i år. Men jag tror inte det var för den här låten. Det var tur att skivan kom efter de gav ut kulturpris, kan jag säga. Nej, det är du. Vänta, jag vet inte vad ägget... Letar du efter sticket? Nej, det sticker inte, men jag hittar... Vänta, du. Ja, vi har ju ägget då. Det är han som håller i tåtarna tyvärr. Det kan ju vara klart snart. Några har gått hem redan, ja.
Svara utav. Nu är snart klart. Lämna aldrig åt ansvar för den gubben, har vi lärt oss. Jag känner att jag kör hem imorgon. Går det bra för dig? Det går som vanligt. Hallå! Ja, det tabbar springer av väggar och grejer. Och ut genom väggar också. Ja, jag glömde en sladd här. Det var inte helt förvånad. Gubbe? Ja? Är det klart? Bra som helst. Du kan säga trevligt mycket om du vill. Läs en dikt, skicka ett körsel och gör något. Alltså det här med, det var så kul för när jag skulle göra den här Darin-låten så tänkte jag det att vilken meningslös text det var. Och så tänkte jag det, hur kommer han ihåg texten? Och jag kan säga att jag fortfarande inte kan den meningslösa texten. Är du... Ja, vänta. Om du undrar vägen till Hållborg så jag försöker sätta in djurgatbelysning. Nej, utan jag försöker skicka ett lösenord där. Är det jävla datormusik? Ja, det är ju lite, det är lite för programmeringen. Så jag kan ju inte spela ett enda instrument förutom koklocka. Så därför blev det lite hjälp av lite andra musiker. Du kan trumpet. Ja, trumpet kan jag, men det låter för jävligt. Hittar du den? Ja, nu är den på G. Vad sa du? Skinnflöjt kan jag också spela i min ensamhet. Inte bland folk. Jag är lite skygg om mig när det kommer till skinnflöjt. Det är inte skinnband. Nej. Skinnflöjt solo. Ja, är ni redo på dagen eller? Nej, det var vi inte. Alla var redo förutom ägget. Ägget är redlös. Så gör vi. Så. Och så ha hög musik så inte min röst hörs för mig. Är mick? Ja, det är nog tvåan. Tvåan, okej. Bra. Den är på. Nej, nu är vi glada att det inte kom fler journalister. Nu ska vi se. Jag ringer på stickan. Ja, jag ringer på stickan. Min låt heter den. Direkt. Hittar du den? Ja, gott. Ja, nu är jag med. Visst ser jag ut som Darin för det första? Hej. Fast ingen. Ja. Yeah. Ägget, kör den där slingan en gång till. Yeah, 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 yeah. Just watch me, girl. Be ready, I'm coming for you. My body just felt it, I knew. Tonight is the sort of something new. The way we dance make me wanna get down and show you that we can become and what not to. As we move to this beat like crazy, move it. Let's rock it. We can pop it. Tonight is on. Woo! Girl, step up to the party. Grab a boy, move your body. Do it like me, my honey. Oh, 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 oh. Boy, step up to the party. Grab a girl and move your body. Do it like me, my shorty. Oh, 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 oh. Yeah, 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 yeah. It feels like we've been doing this for years. But the body is reflecting our moves. Amazing what a beat can do. Now follow me and move that body. Clap your hands. Turn around on 1, 2. Oh, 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 oh. Move it. Let's rock it. I said pop it. Tonight is on. Woo! Girl, step up to the party. Grab a boy, move your body. Do it like me, my honey. Oh, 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 oh. Boys, step up to the party. Grab a girl and move your body. Do it like me and my honey.
Oh, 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 oh. Baby, look at us, the way we move from side to side, it's all so smooth. Every step we take, it just gets better. Girl, no doubt we got it together. Baby, look at us, the way we move from side to side, it's all so smooth. Every step we take, it just gets better. Girl, no doubt we got it together. Boys, step up to the party. Grab my girl and move your body. Do it like me, my honey. Oh, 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 oh. Girl, step up to the party. Grab a girl and move your body. Do it like me and my honey. Oh, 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 oh. Boys, step up to the party. Grab a girl and move your body. Do it like me and my honey. Oh, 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 oh. På trommel, ägget! Sång och sång. Som sagt var, den finns på skivan. Eller på skivan. Har du sången i skivan? Ja. Ja, nu har vi kvällens sista orkester. Var det så? Ja. Vi har en bronkit. Bronkitis var det. Och ni som har kommit nu först, välkomna ni också. Ni kom lite sent. Men ni har inte missat det bästa, för de kommer snart. Och ni kom mitt i det värsta. Tack, ja, jättebra! Varsågod, varsågod. Jag vågar inte lova att ni som kom sent, jag vågar inte lova att ni får varsin skiva. Men till de som kom i tid har vi lovat att de får varsin skiva gratis. Vi är så glada att de är här. Ja, och vill ni betala så ger ni pengarna till ägget, fast helst till mig. Annars försvinner man på sprit och kuriosen. Ja, du presenterar ett jävla band här nu. Ska du ha pinnen eller? De här? De är såna, fan, du är dina vänner. Fan vad glömmer jag dem va? Vänta, jag har sänkt micken. Ta bort det. Ska jag försöka synka det ni kör på? Ja, jag tänkte att vi måste höja sången. Kommer ni till din vilken Nu kommer också ett band från plattan svensk punk. Och de kör lite, också lite olika versioner där. Ja, jag lämnar över direkt. Jag behöver inte... Jag behöver inte babba band ner. Ja, vi tackar så hjärtligt. Först blev vi lite sura här på ägget, för han tänkte ta bort bordet med texten på. Så, men nu har vi bordet här, både med text och flaskor. Det enda som är synd är att de inte är fulla. Miss Li här först och främst, utan vi tänkte ju dra några egna låtar också. Men vi börjar med Miss Li. Och det är så ba ba ba. Yeah!
nästa gång jag gör något sånt här så är det bra med mig. Ja, då gör vi det. Då tar vi en politisk visa. Rösten tar här. Det är inte mycket monitor och vi kan inte höja, eller hur? Jag höjde lite. Det spelar ingen roll. Vi kör en par. Vi har gjort en sång om kungahusets avkommor. Det är en kommande epis som kommer ut i början av januari. Låten heter Iställ! Ja, vi kör bara lite. Ja, vi kör. Frisyrer, överklassfrisyr heter det.
Bellans oljud här var. Den här micken verkar inte som fast tycker jag. Sänkte du den lite nu, ja? Vad skönt. Ja, punkt ska ju framföras med bravur. Vad har du att säga till försvaret? Jag tror vi avslutar det här. Sätter punkt för kvällen. Varför det? Sätter punkt! Punkt! Vi fortsätter här ifrån Skål. På Hornstull här med sig först afton nu ikväll. Vi går alltså en drabba upp och dricker pils när vi umgås. Och så pratar vi om det värsta vi hört med om i vårt liv, troligtvis. Vi avslutar med en liten fin dikt. Den går så här. Jag skrev den nyss för en minut. Tack åt folk för att ni kom till vår presskonferens. Detta var ett möte helt utan sans. Det regget var helt utan balans. Tyvärr blev det helt utan dans. Jag undrar var fan folket fanns. Var fan var de någonstans? Tack till alla er som tog en chans. Hoppas att ni kan gå hem med något sån här balans. Skål!